om du vill gå med i SPIN, då innebär det att att du går en arbetsledarutbildning som vi har här på cirka 10 veckor. En kväll i veckan brukar det vara. Och där tar vi upp bland annat ideologi och avtal och hur man rekryterar folk. Det är så många som har lärt sig sin plats i samhället. Vara glad och tacksam och nöja sig med ett absolut minimum. Toalettbesök och kall mat. Man måste tänka om. Man måste förstå att man inte längre är ett passivt objekt i vårdapparaten, utan att man har blivit subjekt. Att det är jag som bestämmer. Och det medför alltså också ansvar. Det är ju därför vi har de här arbetsledarutbildningarna och även att vi har ett kamratstöd i föreningen eller i kooperativet. Där vi kan ta del av varandras erfarenheter och tillsammans så kan vi diskutera och komma fram till vad som är mitt problem eller vad som är ditt problem. Och vad man kanske behöver bli bättre på som arbetsledare till exempel. Och vad jag vill ha mina assistenter till. Jag tror man skulle vilja ha ett kompisförhållande. Ja, det är som... Ja. Att tycka om samma saker ungefär. Att kunna ha den här assistenten som ett bollplank. Och kompis. Ja. Men en kompis blir ju aldrig liksom... Man kan inte betala uppmärksamhet. Man kan inte... anställd någon som vänlig och inte vänskaps inte köpa. Då går det snett. Du menar att det är fel att göra kompisrelation med assistenten? Vad vi försöker säga, Helena och jag, är att om du har en kompis till din assistent kan du inte ställa samma krav som du kan på en som är anställd. Men om jag behandlar assistenten, om hon är snäll till exempel, hon rör mot mig, varför jag inte blir kompis till henne? Men varför skulle hon inte vara rör mot dig eller snäll eller bete sig bra emot dig? Varför skulle hon inte göra det? Ja, men jag fick de är som är knäppa. Jag fick jätteknäppa människor. Jag vill inte ta med namnen. Men jag fick jätteknäppa människor. Jag kan inte förklara hur jag fick. Men nu är det annorlunda. Du kommer att kunna bestämma själv vem som ska jobba för din dotter. Det är en helt annan situation. Så du behöver inte bli kompis till den? Nej. Det är du som bestämmer rollen. Ja, när vi pratar om det här med kompisar. Att, jag vill ju absolut inte att mina assistenter ska ta över mina kompisar. För att det där kunde bli en jättejobbig grej för mig bara när jag åkte hem och hälsade på mina föräldrar. Då hade jag en assistent med som mina föräldrar absolut tyckte jättemycket om. Så till slut blev det nästan roligare, tyckte jag. Att jag kände som att mina föräldrar tyckte det var roligare att träffa min assistent än att träffa mig. För att hon var så himla trevlig, men jag var surare och surare för varje gång jag kom hem. För jag tyckte att, men herregud, här kommer min käcka assistent, glad i alla väder. Sen kramar om min mamma och tjena gubben, säger hon till min pappa eller något sånt där klatschigt. Och jag kände bara hur, hej, kommer jag efter och blir jättesur. För att jag kände att hon förstår absolut inte det här. Att det är ju jag som kommer hem till min familj. Jag vill bli omhändertagen, höra på säga, men jag vill bli känna att det är jag som är uppmärksamheten. Så jag kände på något sätt att jag fick alltid hålla på och tävla om uppmärksamheten. Ända tills jag kunde ta upp det här naturligtvis med den här personen. Men samtidigt måste man också komma ihåg att min assistent, det är ju inte något tekniskt hjälpmedel. Så när jag kommer fram till hotellet, att jag öppnar skåpet och hänger upp det. Och stänger skåpet. Så är den ur vägen. Det var synd. Det är en person som har ibland... Det finns inga assistentskåp. Ja, man kan ha ett extra rum om man behöver det. Det är en annan medmänniska. Men det är en människa som man har anställt för att göra vissa arbetsuppgifter som jag inte klarar av själv. Eller som jag behöver assistans med. Jag vill ju gärna ha mitt barnbarn här och kunna ta hand om det till exempel en lördags eftermiddag eller söndags eftermiddag. Mm.
Med hjälp av en personlig assistent menar du, så skulle du kunna ha ditt barnbarn här med? Ja, just det. Och sen då på kvällarna. Vore ju bra om jag kunde ha då en mellan 8 och 10. Ja, men hur, vad är det du skulle vilja göra om man säger exempelvis att du skulle ha mera tid nu? Vad skulle du vilja göra då? Ja, jag skulle till exempel, man skulle vilja gå på bio. Mm. Gå på någon teater och... Men jag tänkte om det är bara varje kväll som du skulle vilja göra någonting, så att det är annars om du... Så om man går på teater kan man ju lika väl använda sig av en ledsagare annars. Ja, det är bara... Men poängen är ju att en ledsagare är en person som någon annan skickar till en som är helt främmande, som man måste träna upp på gång och gång. Det här vitsen med personlig assistans är ju att en och samma person kan fylla olika funktioner som hon har bestämt och valt själv. Ja. Du vet att det är just detta att om det kommer främmande personer, det finns absolut ingenting där, tycker jag, som ska hjälpa en. De vet inte hur de ska sätta på en jacka och ingenting vet om hur, och inte hur man ska byta med pås eller så. Det är sådana där saker. Man känner sig fullständigt så utsatt när man inte har en van person med sig. Och det är nog väldigt svårt, för jag hade aldrig kunnat förstå det om jag inte varit innan jag blev handikappad. För att jag vill att du ska argumentera emot mig lite, vet du. Att man inte gör sådana saker som förutsätter någon främmande, att man är beroende av någon främmande. Därför att det är den där psykiska tröskeln som ska överkommas, det är alldeles för högt. Man orkar inte till sist. Nej. Då sitter man hemma och helt passiviserad. Då har det inrutade liv då. Mm. Från kvällspatrull till kvällspatrull. Man gör inte, man orkar inte mer. Och vi har ju sett det hos andra som har personlig assistans länge. Det är fantastiskt hur de blommar upp, vad de gör och hur aktiva de blir. Mm. Börja studier och skaffa sig familj och barn och allt möjligt. Mm. Jag skriver, jag ska räkna lite på de här timmarna, så skriver jag ett beslut och skickar till dig om hur många timmar som det beviljas. Och sen får vi skicka då, styrprojektet skickar mig en sån där förbindelse om betalning. Ja. Och sen får vi se hur det går med din annonsering. Ja, just det. Så att, och under tiden så går hemtjänsten in som tidigare. Ja. Lederman. Ja, hej. Mitt namn är Rosita Sjöström. Jag ringer för att jag har sett din annons i platsjournalen på Arbetsförmedlingen. Ja, har du arbetat inom vården någonting? Nej. Det enda jag har erfarenhet av det är att vårda mina egna barn och sköta mitt eget hem. Ja, så att jag vet. Jag kan ju berätta om mig själv lite. Jag är handikappad, ganska gravt handikappad, sedan 19 år tillbaka genom en tågolycka. Ja. Och jag behöver hjälp. Jag söker en personlig assistent. Jag har jobbat på sjön många år. Jag har jobbat som taxichaufför och lite allt möjligt har jag sysslat med. Så det här kanske skulle kunna passa mig det också. Jag tänkt mig en manlig assistent. Jag har ju enbart kvinnliga assistenter här. Men jag har inte alls någon erfarenhet. Jag vet inte hur, det bygger väl mycket på att man får bra kontakt med varandra också då, om man ska kunna göra ett bra jobb. Ja, det är klart att personkemin måste ju stämma ganska bra. Men jag kan inte få börja med att komma och hälsa på dig och träffa dig och se om vi... Jo, vi kunde ju träffas när du har... Kan du komma i nästa vecka någon gång?